Här har vi Anders och Johan. Vi har det jättehärligt nu i våran bubbelpool här på vårt hotell. Och det är helt underbart. Tack för all hjälp. Och Johan, vad tycker du? Ja, vi har idag pratat om Piteå. Och imorgon är det Skellefteå där vi är nu. Så att imorgon gäller det. Snälla alla ni i Skellefteå, mina gamla hemmatrakter. Jag har bott i Umeå i 10 år. Och nu är vi ganska nära Umeå, men jag har varit mycket i Skellefteå med olika grejer. Snälla, hjälp oss nu. Och vi kommer ge er världens godaste show. Kör vi imorgon. Tack så mycket. Tack. Hej.